Hei tid, så vi atter her vi en parti av Hjertamal. Og vi sitter tre her til Paul Fære og Anja, og så Kjølver Daniel Adol Jakobsen. Og vi ferdig som vant å spørre Paul og hva det har lagt av hans hjerte. Ja, altså. Og jeg vet at Hjertamal så god til hans bøtene. Og han veldig eimer om deg. Ja. Etter vilja så i noen stender jeg født jeg nok om vi sannløksåret, så vi skulle være en fromgrav og skapning av hans her. Så her det noe helt spesielt som hendte deg og Jesus døger og så oppfatter det. At det stender at alt gava stender her til Jakob, og at fullkomne gava omanfra. Altså, og kommer nye fra ferie og sånn da. Som ikke brøyding av det skiftende skudget. Så at det lyser alt som kommer til dere. Tog etter vilja så innom, fattige nok. Vi sannlagsåret. Så vi skulle være fromgrav og skapning hans her. Og så kunne vi spørre, hvor så fromgravene? Ja, til Kristus. Men så det også alt det som oi honom Ja. Alt som høyre honom til. Akkurat, ja. Vi Kristus, ja. Ja. Og jeg har vært sendt opp til at det er i samband vi tar som Peter skriver og i sin første brev og kapittel 5 og til så han ikke utkjent, men jeg vet ikke allikevel om ikke avvirke av tog som han skriver om så velkjent, altså. Nei. Tog at han tar seg først om tar egenløyker vi tar fra naturen i av, hvordan vi der fra naturen i av, så kommer han og sier til at han skal ikke være av akkurat natur og av videre gå til. Men det skal være av Guds natur. Og Paulus sier så ofte til at vi tar jo sinne Kristus, og samme sinne la være til som er Kristi Jesus, og mer lønnsdette til om vi hjertet er Kristi Jesus. Og så framvis, og vi kunne bare ta ondt vi ødelnesen her, hvordan hjertet ligger han der. Det så i den bøten han husker om, og Peter sier her i sin første brevet, etter fyrre brevet, ja, og kapittel 5, og han begynner ved å si så i vers 8, at hinner eldst og mittelen tikkere amen je, som han selv eldste, og vittne om løying av Kristus er, og som han i øysen hever lot og i dårdene som åpenbærer skal. Og så kommer jeg til røkte fylkjegods og tjatike ned, og her vi omkjøen vittøy, ikke at fengsle, det det første. Men sjálvkrauter, ikke for å få aljøtan vinning, men av fusen hjärsta, og heller ikke som tøyre vil jeg være herrer iver samkommen, men som 4 mynter fylkjesens. Og ta iver her en åpenberast, skulle tid få en avfølgende sigerskrans stortarene. Altså her det noen vigeskjøfter som først vil ha sagt om at det kunne ikke brukes. Ikke som. Nei, ikke som. Ikke som. Ikke at tvingsle. Og sier han, men sjálvkrauter, ikke for å få aljøtan vinning, men av fullsin hjärsta, og helt ikke som tøyre vil jeg være herrer i samkomnen, men som fylkjer iver 4 mynter fylkjens. Og ta øyne for tjekk oppfyr med, og sjálvan det øyne som ekkelig eksplosiver, og det naturlige, og som det gamle sett, han la på pappa om bøyden, og det var stå av, altså, så sette det om at det man var så bravo, da. Og så sier man kanskje akkurat som ikke skulle være sagt, da, og så engreier man da, og så framvis, alt det her. Og dette sier meg til at som det stod det stod det første omsetningen av Bibelen til Victor. Øyne for til året, 4 varene, altså. At 4 varene skal ha vakt om til, sier han vi. Her og i år 2008 eller 2. Og i 2 omsetningen, men det startet en øren året. Og jeg mener vet atter til at det her, at det heter verser. Den første Bibelen jeg kjøpte med da jeg var 16 år.
Hon var av till minna typerna, inte den första 84 eller. Men hin som var kommer 6 rush. Och det var den första bibeln som jag köpte med. Och det helt det var så känsamt att jag blev störst använt om. Så att vi har vi till som har vi Guds hjärta bötna gera så ver fyra världen alltså det är inte det alltså det är köttas stöta jag tror det är kött ja det är helt säkert ja och nu är det så tandflockren vuxar över sån ägg tror jag nu har vi sån ägg som man släcker känner och som är så imisk vad helt skor det är och vad helt är ju vad sammanhäng det samlas. Men att man säger som jag med och säger vi just att han kom tryck var i något annat tror jag fjärs om bara en skipe. Och tar vi in och han var inte frälstor och en av timen som var vi säger vi han att också ta en rättning att hans efter att du inte vill försöjna. Det snackar ju om att ett landa och han tog det alltså ordentligt. Jag vill försöjna då. Så det vet jag det vi försöjna så släpper vi. Och jag har sån uttryck så sa han till som han inte säger sig för att han var frälstor vid tryck på Jesus. Och ta fullkört av vers och gå till kross. Och han kommer så till hus av kvällt klockan var 9 säger han. Det bor en liten bygd i Färjön och ta i han så fortäller konen det att han är frälstor. Då blir hon pura och lycklig till. Hon var inte frälst. Och när jag kan läsa böckerna är det fel. Ja. Och här är en läsa om att släppa vi, inte släppa vi. Och alltså kvar man inte släppa vi och kvar man inte släppa vi. Kvar man släppa vi och inte släppa vi. Och Arjen type är sauna och att han har midnatt. Ta kvalitet han kom att ta var alltså ni hon. Lyckas så ja. Finns ju ljus. Ja. Vi checkar något här som han är finns ju från Herren, va? Ja. Och så fortalte han för och som var det på utema. Ja, så för det som familjen, det var 2 och 3 barn och barn var små 3 och 4. Så för det som familjen har lilla byggt en i 8 Färjön. Jag vet om kvitsarna och tätjak kött och det som var liv vi ser. Ferierna och 3 dagar kom så säger han igen att du ska bara för Åman. Postpaten kommer nu. Sitta vittar om du skulle komma lägga äta efter tyckon till det komma. Så rätt det jag någon. Chat med kasschef gör och så kunde det bara boja inte ta. Och han för så Åman och spyr ju det var gammal och så kommer en gammal kone i land, ett äldre kone och en avår. Och han är alltså korsdagsliger. Han bjöd sig till att bära koffert för dig. Och så spyr den där konen han hva han var, og så forklarer han hva han var. Og han sier at det blir ikke antallet snakka, men vinskaperen fra henne til søgn, og gleden iver at det var en som tog kofferste og bærte fire henne. Det er ordentlig, altså, fikk henne til at være takksomme. Og ta mest av noe som han ånket til mest for av noen mennesker. At hun var lykke gav i seg, som god var lykke i seg. Det at god elsker han, og han var en sabbat. Ta mest av noe fra henne. Så hun måtte være en av tøymen som hørte om tid. Ja, akkurat. Han visste ikke hva det gjør det da. Nei. Og så får han kanne etter, og ta sa han til at som Sankre sier, her anden skiltar andar fann, her viner møta kan, til spjatt om åtjar, lånt og fjall, vi nøye stålen, hittast det, liksom. At det nøye stålen, altså. At det var anden som det var innsiklet vi, inntil endløsninger det som det var mestest fra henne, utan at man endelig tar seg om det.
Det är akkurat det, och det är ju anten som är det väldigt löndamal, ja. Ja, till löjve. Det är till löjve. Ja. Vi det naturliga. Ja. Så vera vi balka upp, och vi kanske balka en overvurst andra upp. Ja. Men det som verkligen knyter oss samman. Ja. Det är detta liv som du talar om nu. Ja, detta andans liv, ja. Ja. Det är det, och det är det enda som kan knyta oss samman. Ja, det säger Peter Øysen här för breven att vi skulle vi brukar kärleka ha kärleka till allt. Ja. Så Ja. alltså så här ungen undantigen till strömmen av kärleka som flyter vi antan och ut från görsten så tar man som har finche Kristi kärlek och hjärta. Akkurat, ja. Samma vi antan alltså det är att skilja det här spärren. Jag har sagt det för sikkert här att det är faktiskt den viktigaste tjänsten. Ja. Och som är så, och han är så tillvita äsna. Vi huxar inte om det, vi som är bärare av här som livlån. Ja. Det är mestjest. Ja. Äsna ut från det vanliga talene till åkna. Och helt otillvita så blir det bara. Det blir alltså så löst samband. Jag har mest att det här äsna vi folk som är slett känner och som är helt aning om de känner herran på samma måte som jag känner henne. Men kontakten blir här tror att han släpper ut att fråga kan man säga. Ja. Inte bara komma in men han släpper ut att resa. Och det särskilt oss nu i som är då så i 5:e kapitlet så bättre. Ja. Att Peter kände nog till allt det här som han skriver i. För han säger inte att tvingsta. Inte att tvingsta, nej. Och den här som Peter kände till så var det att tvinga sig själva och tvinga andra. Ja, akkurat. Ja. Inte att tvingsta, men det är året självkrauter. Ja. Alltså så damlet här året är. Ta du självkrauter visste och vet att du tar väg åt skärlöka. Och nu är du här för jag ber han till henne. Alltså. Vi älskar att han älskar och fisk, han säger Johannes. Alltså det kan inte vara näka mer nämande för det innaste i människan än kärlek. Jag har onka funnit som inte damer över älskar. Alltså. Nej, det är säkert det. Men det är ju jag vet inte man kan säga är allmäste. Ja. Och på god själva. Ja. Då god är kärlek, ja. Ja. Och i kärlek säger en av tillskila jag någon. Ja, framan undan. Ja. Alltså så det är allt antar av kärlek. Ja. Så och själv skapar värst, ja. Ja. Det är uttryck för Guds kärlek. Ja, nu säger papen vid den äldre sonen som han inte var kommit hem efter att nu åter vi ta verkligen. Ja. Nu åter vi ta verkligen. Till Hersen han var mäster i fonden, han var där, han var livant till oss. Ja. Så, akkurat. Och så ständer det att det börjar nu var verkligen. Alltså. Ja. Det är helt annorlunda. Ja. Men du tar sötna och jag det att mittaste och hesen här. Ja. Ta nämner det här att vad säger han säger att Peter är där ja. Han säger har vi omsjön vid tog alltså fältjorna. Mm. Inte att tvingste men själv. Så nämner det här inte för att få all utanvändning. Och det lägger mina tankar till 17 Korintierbrev kapitel 4. Och i det första versen här att han har nämnt detta god till anten. Och han säger i det 3 kapitlen ändan av 2 kapitlen är god till anten. Så lägger han ett trät och säger att 3 kapitel ja. Och jag var alltid smöjlast här, jag vänt med att sätta Korintierbrev att jag minns det var till ett ungdomsmöte i Havn. Och här var en ung damer som kände mig och jag hörde mig ofta
særlig i tøyene tar man var nek med långt av man. Og jeg sier han at 17 Korintbrev, det har vi ofta hørt det til. Men det er spesielt 17 Korintbrev. Ja. Tøy, det så nek vi kommer til å gi som brev. Og Paulus rettelig åpen for bavun hotten at tjena vi. Annar pura avbrukelig gjør. Og hin så utrolig arina vitjel, altså. Han sjalvan og et andre. Ja. Og han sier, og Herren anten, og her som antiherren sier, frats. At det her uttrykk. Hva det her for frats? Så sier han, når alt vi som vi ankom for i anledning, noen avspeklet året herrens. Så nu har vi det her. Anten god, og alt vi som vi ankom for i anledning, avspeklet året herrens. Anten dårlig. Vi er omprøyt til som og mynd fra dårlig til dårlig som fra herren anten. Og så som vi ofta, som så ofta har nevnt, at ta vi hesa tjenest og kapitel 4, vers 8. Etter tog miskon, eller tar det miskon vi tar finnes, så missar vi det ikke med. Og så får han inn i det første som Peter snakker om her. At tvinka og få en ljøtan vinning. Ja. Merkelig, hvordan Peter teker dette frem og sier at nei, sier han, vi har sagt at han leiser fra en skammelig løgnegøten, og ganger ikke frem ved svitje, og jeg helter handfæra ved orkos og ærlige, nei, sier han. Vi letja sannløygan, åpna han fram, talar vi til samvisk og hvers menneska, fyrir år som gods, og bia teg teka mot i okkon. Og ta en evangelium okkara fjalt, så det tar vi får tepa seg fjalt, her som godteren til Heson heim i blinda hoksaner hina vantrekvande, fyrir at Josef evangelium om dård Kristus hans som myndgods, skal ikke skoina fyrir tøym. Altså, her teker han saman hensyn, vi annakvar så gjør vi det skøft, etla gjør vi det rett. Ja. Ta vi prætk evangeliet, vi skulle ikke avspekla akkurat egna møyning av, og det kom til meg nå en dag, at jeg så øyla sterska møyning om et eller annet, som ikke vikes fra, og herre mynte meg at du måtte ikke bytja på at tøyna møyning. Hvordan stersk hun så ta i toer en sterska møyning, så det tøyn møyning. Og det ikke sannløyken. Du forvrenkar sannløyken, vi at ha en sterska møyning, det pjøst det slett ikke. Til sannløyken, som sikrar om fa honom trykva, og liknen hon fettler, etla hon, og fær ikke, det stedet til stans. Liknen hon fettler og fær ikke rauset loksaren. Om henne fylser hin avtalta rikva, øyna for ver hon oppskrikt vi raut liknen. Ja. Så det øyligt vi tog naturliga menneskene som ikke teker vi antagods. Tog at det kan ikke gjøre det, tog, sier Paulus, at det er dømt antallet. Alt det som vi i det, vi er ikke dømt av mennesker vi til okkara rett. Hvordan sterke mening vi tar om det som vi trykker på? Altså, tar vi det her mennesker når jeg kan sjølve, jeg kjenner. Ja. Og det her hever vært øyne framfyrir med søstene. Vekna mine egne hoksaner, då jeg så forferdelig streng ved meg selv. Så det kommer til dette imiska, som løymar, ikke løymar. Ja. Og kvitt det så, ja. Jeg tror ikke å si kvitt det men det nekka som viktigere enn det. Enn at jeg vil mine vite så øyelig, påpasselig og på hette og hitt og Og det er nok så løye at du kan være så utrolig fastere i tog som du tror, og ikke sterkere i nøy.
Det finns ofta allt. Det är ju svita. Ja. Så här. Ja, men det gör det. Det gör det, ja. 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 Det finns ofta. Ta hever du inte sagt det här som Peter skriver om. Ikke av tvingsle, men självklart. Ikke för jag får låta en vinning av fusen hjärsta. Helt ikke som tar vill jag vara herrar iver, men som 4 minuter. Ja. Ja, han nevner akkurat her bare i månen medlemmene. Ja. But som du sier her, så vi Paulus sier det. Ja. Tror at han sier her at vi har sagt at han leser Ja. fra henne skammelige løgnegøten. Ja. Og geng ikke fram i svitje. Ei helder han færa vid årgods og ærlige. Ja. Og han færa og dette året manipulera. Det er faktisk samme året. Ja, men det är otroliga alltså är så tjuvigt med till han säger efter spelen och ger ju väl andra gott sorg. Nej. Och sånt var insikt live i Atlanta lösningar där som vi nämnde Jan i öst. Det har valt en öliga sorg. Så att det röjnaste som finns i åkra liv. Gott sant. Ja. Ja. Det är så det. Det är så det. Ja. Men Jag vet inte akkurat om han känner sorg på samma måte som vi. Nej. Det vet jag var i mat att känna sorg på. Ja, det. Ja. Och han tar sig om att ha sorg efter sina lägods. Men det är några trist, det är några sorgfullt ut och ta och i ett annat som är attla till siktning, men det släpper inte fram. Nej. Det är och så fällt spittlösa. Och så ett annat som händer tar man ner på andra matan. Det var inte fram en egen rönton. Toj bättre alltså slapp det inte att råa. Att andra blev så jävligt. Toj du särer dig. Ja. Och det kom alltid fram för mig i morgon tar jag också om en till. Att kus otroliga hänsynslöst som det gamla satt om. Halte tjocken ner. Ja. Och det är i samband med en annan person. Och är mest gott att halte kända personer som är. Och så sitter vi med att han bara läst av antalet. Det är inte säger det. Ja. Och ta framlöjt några jävliga tankar. Akkurat det här som vi låter här. Ja. Jag känner det? Ja. Att hur man är där man är ränkor. Ja. Och är måste kraftiga vakna. Så jag håller till löjor. Ja. Till löjor för mig. För jag får med att hålla det som to helter. Och to är de sjömar. Kan jag bara säga det? Det är skalt. Det är antan. Det är tasmer. Ja. Ja. Och det blir så ljus livande för mig alltså. Han tar rötten här som Øystein Rambrev tåsar om att huxande saken tar akara och välja kvar göra. Är sant? Jag ser huxande där, sant? Och så visst är det alla tojna att imon till som tog ganska blir god i avväxt imon till så snyter det sig in och röjnar få det här till att tog uttryck nej är bara latest alltså. Är bara latest av er. Jag tog bara latest av er och så ordnat det sig på andra mata. Ja. Så ekelt så det kom lösna. Så är det några uttryck som jag har som bara från falske som ekelt så att det. Det var några öra halt eller tvåst alltså. Det är nästan uttryck till harvande det. Ja, det är väl kost. Men det är också ett år här nämligen i samband med det som tas om här som Rambrev säger det är att loven viskar vreje. Ja. Och det säger att är det vit i en position kan vi röna manipulera. Så jag vet egentligen inte tryckva ägos ante klara till lika gott som vi Att att det hållt tror jag onkon. Eller vi bara ut från hålten och viska. Ja. Och vi köra ut från de gamla sottmalarna till som inte är till långare. Ta är det att vi vet av reje tja fältjäst. Ja. Och vad så kan vi bli åt han? Det är mest du med. Ja. Och det är för närmast fått. Ja. Alltså otroliga skjuter till för närma och tog att
Att det är sin här skuld det lyckas som. Ikke takk måter. Ja. Ja. Ja, inte tack mat. Ja. Det ligger att det här, alltså. Ja, det ligger till Ja. naturen här så. Bara tacka dem om att här finke heite Torsinner, Ja. Jakob och Johannes, ja. Ja. Ta Jesus kom in i en bygd samverja. Ja. Och det tog smart från honom. Nej. Och ta tändra sig till förnärmelse ut där månna. Ja. Och där spyr jag Herren självan om täskelgera som Elias och befalla eld att falla ner i himlen och öja det, ja. Ja. Nej. Ja. Och så kommer det ut alltså. Ja. Tid vita inte kvar en andra tid där ja, va. Det vet att det drar andan. Nej. Det är här det ligger. Det är allt det löv och. Ja. Till anten han teker av honom som han är talsmaver för inne i löv och. Och åren som var halt och tog bostad mitt nockara. Han teker av honom och kunjer och. Ja. Och ett annat kom östen fram och i Jörskvaldi och i morgon. Det är att ingen annan var eimor och milter som han. Ta han sal mojna intill sin drau. Och nu inte fördömning var räcka med kan. Till rättvis är vi bra. Och jag huxar om han som visste jag om fyra döm. Och i ötlån. Hos ett människa som lever i en likam som han levde lukt okkom. Pura röjnor fruje för synd. Och han kunde inte känta. Det var sån och gods. Och genom andra likame. Hick efter hans alöjve. Helt otroligt alltså. Att färra alltså. Så att det kom i akttagelse alltså. Av människan som av människa sån. Ja. Och visst han inte varit här. Ja. Så han inte kunna vara offer för synd. Nej. Det är Rättvis för rättvis. Han är det enaste fullkomna människa som har stig fram här och gör det. Ja. För att kunna löja och det god. Så måste han rättvis. Ja. Toucha. Vi åker det. Det är akkurat det. Ja. Alltså han det här fullkomna uppenbarelsen av honom som bäge är god och var människa, live människa. Och det är alltså hans sövan är så hon är så stor, hon är så djup och rik att inte människa kan ha funnit på det. Alltså jag tycker vi ska näka annat kommer när namnet det här. Och alla religioner som är i hemmen. Ja, helt otroligt, men du läser Lukas 2. Ja. Och du läser Lukas 8. Och du ser vad Lukas säger och han skriver. Och i kapitel 8. Och vers 8. Han säger, vita människor har tidsar fyra att sätta samman frasögn om det som hänt över mittlen okkara. Hvis du bara sätter samman en frasögn och det inte samsvarar vid det som man säger nu. Så det som tar och jag först och tog var och ägna vittne och som gör det stjärnare årsyn som har sagt för okkom. Så har vi ösning efter att det köttla har rannsaka allt är först och tog. Sett man fyra skriva att han nyer. Först för Anna har varit Teofilos. För jag tog han sanna hur sig allutande det som du har frasagt. Ja. Så började det. Att öven är rätt sig. Ja. Akkurat. Ja. Så att det är otroligt att det dryper djupt en oj. Ja. Dessa rönsaus hamviskna som Lukas säger. Det är otroligt början där inte Lukas och så vi ska tala till Johannes. Ja. Alltså helt otroligt. Det alltså ja. Men jag ska läsa det verset Aren till för vågare. Att det tar och Simeon kommer till. Och han finns ju uppenbara. Alltså. Ja. Alltså och ta ständer om man att han har hiran och att det var och tillbe Jesus allt det där. Och ta anklarna var färner så skontat oss här och få Maria och Josef som låg kroppen. Så ständer det att hiran försvars det. Ta nu 8 dagar var jinkner och han skulle vara omskåren var namn hans var kallad Jesus
vers 21, som til han var kattlet av anklen hon, Arn han var giten og i Maurløy, også der til. Og så det rønnsene til Ene Littner, som skriver om Lev Herrens, om alt mannskjen, som åpner Maurløy, skal kattlas tøylagt for i Herren. Og så kommer jeg til å bære frem offre. Og Jerusalem ta med over i Simeon, vers 25. Hese med over rettvis og øttes god. Han vant i trost Israels. Og hele ante var iver hon. Hon var åpenbar av hele antan. Altså sannløs vittne. Ja. Ja. At han skulle ikke søtja deg for en skjer hins halva i herrens. Han kom nå driven av antan. Inn i tempelet, og da foreldrene var bør og batt med Jesus inn og gjøre vi han som sier var et lovene, tog han i faun, lova jeg god til å si, Herre, nå leter du tjenere til en for hien i frie, som du har sagt. Du eier møyne av særfreds og tøyne, som du gjør det til for eier aldri tjaua. Ljøsa løse opp høytningene her, og usre falset innom dård, og feir og mør hansara, undrast at jeg har sagt hva om han. Hvis du hatt det var alt, så det vi vært nok så bedre, og i det som opplever at det som vi på av hos nøye vil være motsagt. Så stender det næsta verst. Simeon signer til nå, og sier ved Marie og mor hansara, hesen setter mongon i Israel til fall, og opprøysing, og til tekjen og i verer motsagt. Ja, øysten til en egnom så alt skal svøre færre jøkno, for at åpenbæra skal hva mange gjørst og hoksa, og her var øysten Anna for andre støtter, av samme hatt, og Ja. altså, at det uttrykket her, at det verset her, altså, det ble vi av en datter til måten i samband vi tjenest nå i det. Hvordan det er være motsagt? Ja. Og det stender her. Det skal være motsagt. Han sier det frem og undan. Ja, sier det frem og undan. Og han sier det ikke av seg selv, Simeon. Nei, det er godt, det er andan. Ja. Ja. Det Ja, det er helt, altså. Det er som jeg sier, at han fullkomna søvann eisne. At jeg ble så hodtidsen av tog eisne. Ja. Altså, jeg nekv var at det her, hvordan fullkommen søvann om Jesus ja. Og jeg halte her at jeg sier, det nøk av de aller rykast i årene her, som han sier, byrja Johannes evangeliet vi. Ja, sitter, ja. Og i opphavet var året. Ja, ja. Og året var tjagode. Ja. Og året var god. Bare hatt verset her. At det er så helt avmedelige rykta. Og han sier så her at vi var fyrstan at hette her året, ja. Året var holdt, eller bleiv. Året var holdt, og tog bostad mittel nokkara. Fotler av nøye sannlegg, og vi så dårdansere som henne og einborn sånner hever fra færgesjøyne. Ja. Og så tenker vi dette her om Jesus, ja, som han kommer inn i heimen og sier hvor han Så hei, altså, han sier jo faktisk til at han god. Ja. Og til altså, til høyrelet nærmest, altså, mittel mennesker, at det mennesker kommer fram og sier det, ja. Og det har vært nekve svøkfolk vært framme mittel tøyner og sagt at det Messias, eller god og sånt, ja. Men så etter årene, etter så sannleggen som vi prekvar, ja, det vi så dårdansere, ja. Og der skjøtter alle disse dårdene som vi falt ut for egen og tjattamon, alle disse teknene og omtrene som hentet, altså helt puraste og forklarelig for mennesker sinne, ja. Men der skjøtter det her, og der opplevet det her, og for ikke tale om det, og Jakob og Johannes og Peter kom opp av fjallet, og verla suttja jeg ser dårdene, som en barnesåndren hever fra færgesjønnerne,
Og så at jeg kan lykke til at han sier at fytling hansara hava vid ødel finge og ta nøye, iver nøye, tog loven vær given vi Moses. Nøyen og sannleiken kommen vi Jesus Kristus. Og altså, man skulle tro at det var Moses kom i sannleiken, da. Det skulle man tro. Altså, etter som vi alltid fætet til, så vurderer, altså, naturliga mennesker vurderer alltid sannleiken ut fra Moses. Om det så er tilvitt om det eller ikke, men etter tog systemen, etter lower systemen som Moses kom via, det er ikke så naturlig fire tjåkene, vi talte at det er sannleikene, men det passer ikke. Nøyen og sannleiken kommet ved Jesus Kristus. Personen. Ja, loven var høyde, men vi loven ikke om sannene synd. Ja. Og tog være nøysen, lov syndere når det er deg, altså. De kunne ikke bære dømme til deg. Akkurat. Det er ikke stå mat, da. Nei. Utan det ene. Utan det ene som kom på prekveien. Ja. At han var lovgiveren selv, og kunne halta lovene. Så han var høylaver, og røgn og rettvis. Ja. Det er akkurat skilt, altså. Det er akkurat skilt. Ja, ble han venn. Ja. Jeg tenkte, og Gjørskvalget så snakket vi til syndrom her, at hvordan Paulus var, så langt han Saul, ur Tarsus, og hesen Saul ur Tarsus, og det stender her i Apostelsøvende Nutt, at han har alt dette her som han er vid til, han er støyne av steger, Stefanus på støyne av i kapitel 6, enden av kapitel 6, og han er hørst Stefanus, bia for tøymen som støyne av, han har måttet ikke alt for sintene, og så sier han, nå så kommer han og åpner, og Jesus standa vid høyre gods. Altså, han høyre det. Ja. Og fra kapitel 6 og til kapitel 9 bare en kapitel mitt til 8. Ja. Og til det Philip fer til samverjar. Og så fer han etter øyne vennen til fengavakteren i Etiopien. Nei, til han selv. Ja. Og så kommer disse kapitlen til kapitel 9. Og så stemt, jeg har ikke også hatt det uttrykket av frøysa. Hva det til å frøysa? Han frøste. Altså han er ikke bare med seg. Han frøste, han drev. Ja. Han hadde seg tjene godt. Ja. Og så stemte det her, og i hessen her, kapitlet 9, og i Lukas Øysten skriver apostelsson. Ja, han samme, ja. Og han sier her, og i kapittel 9, men Saul frøst ved samme leie, høtter og mår, mot lærersvennen herrens. Han førte til høvespresten og be han om brøv til Damaskus, til synagogene her, for at om han fann nøkker, menn eller kvinner, som hørte til veien han skulle føre til bort til Jerusalem, og medan han var av ved, var kommet ned til Damaskus. Og her som sier vi med, jeg sier, kan at året han frøysa, ja. Det har brukt om mennesker som vi affærer fra forstanden om, av tog ønskapen som bor ut av. Det er ikke til at mennesker ikke alltid men til naturen fra hånden som ønter, til lykke vi har blåsvøk. Og ta stått etter til at du altså vel tjaur som de platt å si for. Sånn. Og nå knappt det, som vi leser her, men menar vi av og vi er kommet ned til Damaskus, skal en knappt av himmelen om han, ljøs om han av himmelen, og han fattelig gjerrer og hørte rødt og sier vi seg, Saul, Saul, hvor søker du et mer? Da sier han, hvor er du, Herre? Han svarer, Jesus, han som du søker et. Men røst det, og fær inn i stegen, så skal være sagt der hva du skal gjøre. Og alt brøtt. Øynen ei av blitt.
Fantastiskt. Helt otroligt alltså. Ja. Att uppleva den där mannen som nu var nämnt Paulus. Alltså men det är det som Rambrau säger om vers 16. Ja? Det kraft. Evangeliet är kraftgods. Det är atomgods. Kvar en tog det rätt som tror jag. Alltså, så en kraft och en så otroliga motsatt av atom var brukt när kakten till det men tajt över brukt skaft. Så det är det kraft och utvecklas, ja. Och det är kraften från god i andan som har gjort okkur. Ja, det skal sannelig en helt annen kraft til enn det som Heimer kjenner, til å brøyde en menneske fra å være Saul til å bli Paulus, hvis man sier det på tammaten. Jeg kommer jo tankar om en som Kai Platte forteller. Han gammelt av bøkene som han sa han var i. Så stod han egentlig har missatt med over og vittne i London någonstans. Han är ju drankare och en med för att spotta han för hur ljud han var. Att han var inte vidrig att kunna stanna och snacka som han gör det. Och det syns det tjänar va. Hon är upplevd hur andra han var. Och bröstet hör gråta och säger vi hämta mannen. Nej, säger hon. Han var till som du säger. Men han blev en angel från Gode. Och så säger hon i gråter att hur näck från tuttning han är ju för mamma och se för den samma. Alltså pur avvapna. För man finns lite jättene som säger sannolikan om pappa så in. Och det är otroligt alltså. Ja. Fra att vara till att. Ja. Ja. Det är kraften. Ja. Det är inte kvar som helst kraft. Nej. Det är kärlekans kraft. Ja. Det är alltså ja, kvart anna än kärlek kan få god självan. Att ses omtan. Ja. Ja. Att ses omtan. Att vara jävligt god som Filippe Bra säger också. Ja, det är fantastiskt. Och sätta sig själva lågt. Ja. Ikke for sånn ekne skyld som så, men for jeg vinner okkom. Ja, så det er å med all vire. Ja. Det er å med all, altså, det sier sannelig kvært og hva vire og god jeg setter mennesker i. Ja, men man tror at her og han skapte mennesker til, var det ikke til at være at han skapte en grunn som være hon og løyker og mislukker i så til fullnar. Ja. Ja, det är god en chesnöj med skröj in och här och som en armor eller en slanka. Ja. Och man kunde kanske huxa människans liv. Ja, men kvish bara en omatter. Nej. Det var något tog som han säger vid Moses. Han fyrslar Moses, ja. Att han skulle bara oj hetta folk så det reser upp att han nytt folk av Moses, ja. Men Moses visste bättre. Ja, han visste bättre. Ja, han visste bättre. Ja. Han skulle näka vid röjt så blev det han. Alltså. Han är ju bara boys och ett lät dig. Han skulle försvära Guds folk. Ja. Du finner att här attor utjag de gamla testamentet. Och du finner attor utjag nya testamentet. Gosse ämliga och god hoxar om sin skapning. Så sagt det Jesus det är imiska tillfällena där det kom till Lansara. Alltså han kände vad de bo, ja. Akkurat. Ja. Han lät sig till näka människa. Han visste vad det människan bo. Ja. Och att öja hantan kärleken som ångkant spyr om vad bäger. Men det sagt att tajm som loja. Gosse nek de færre jøknen vekna til det som henter ut av livet. Etla vekna til at de på en annan måte ikke vekna av livet som de åtte. Det er så nekve årsøkker til mennesken. Hvor de er mislukka i. Men så er det nekran mislukka han færre til Jesus vi så innom.
så säger han. Så är det som spelar liv. Och han gör det nog. Ja. Som om det är omkant i att synd. Han kunde inte säga och synd inte mer. Det var i sig. Ja, han gav kraften till ett nytt liv. Ja, ett nytt liv. Ja. Och han är själv kraften till ett nytt liv. Och jag hade själv att det som mest bryter vi den naturliga människan som är det att gå böter omkant på det gamla. Nej. Alltså, kvar enaste dag var det nutcher, kvar enaste sekund är nytt, allt är nytt. Och tog ändå något just därför att det är och tog jag att tog hever inte det kända för jag men det är kända. Och inte tog jag tog hever det för jag tog det bröts, men tog jag att det är kända det bröter till och så det var först för vi har någon år jag skapa allheimen alltså. Ja. Lika mycket. Gå så länge då först och det helt vara så halt otroligt. Ja, otroligt alltså säger jag en annan för. Att gå så länge då så först ut och rymde där. Så som du omgått till en ända. Så går det av ända liv. Ja. Ja. Är det så läs? Jo, det är man tror inte så inte ända av universum, Nej. Men det är sån ända. Ja. Det är sån ända. Det är sån ända. Ja. En affär. Ja. Det är en affär, men det är han ändan till att Gud är ovanför, ja. Ja. Och universum är förhåll till Gud är avmarska. Ja. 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 Så han är skapt. Ja, och han styr det. Och han styr det, ja. Så det här som början och sen ändan. Oj, skapar han själv. Allt skapt. Allt skapt. Ja, allt skapt. Ja, det var så. Ja. Men jag har hovat för att läsa det här att det här Filippe Brown här det blev störst för mig kan du. Att det här som han säger samma sinnliga vär i tickon. Ja. Som var Kristi Jesus ta og i han vær ens og god. Rokna han til ikke for ran av være jaunløyge gods. Nei, av seg sjølvån sies han undantøy, gjør det seg en så tjenere og være menneskjon lykker, og ta og han var stigen fram som menneske. Sette han seg sjølvan lagt, så han var løyen til deian. Ja, kross deian. Og det ble så veldig livet for meg, det nevnte når du selv var dette her, gå så høyt vire God har sett ui okkon mennesker. Og jeg vet ikke om du som kom inn av lust eller suttja til som vi tås om det, kanskje kjenne til sjølvan eller sjølva virusleisan, men du skal bare vite fra hesen årene av, han som ikke bare var god til lykker, men sånne gods, og god, at han får så lengt nyer, at han var løyen til deian, ja, kross deian, tog han sette te og med og åkken ødel og i te vire, at hetta vil til han offra for at få åkken og vinne åkken. Og te okra sanna vire, te det som han har sett åkken i. Og te tøyt, og te mot. Og så kan Luka lese det her, vers 9, her, at vi har god sett han ekvelig høgt, og giv honom navnet som i ødlo navnet for at og i navnet Jesus hvert knæ skal bodja seg, tarra som i himmel tarra som i jøren og tarra som under jøren og hver tunga skal jotta at Jesus Kristus Herre, gode feir til dård. Og dette her givet til alt. Ja. En standard. Ja. Det är också det som Peter säger det här. I första kapitlet i såna förra brevet, ja. Att han säger vers 13, "Kire tog läntar sinnestickare. Veri etro och sett i halt och fullt väntickare till najena som tyckom vajtes i åpenberg Jesus Krist." Alltså det är inte att halt och fullt. Och till najen som vajtes tyckom och i åpenberg Jesus Krist. Också där till. Ja. Vad var det här stod sig då? Förra Petrusbrevet 8 och från vers 13. Ja. Och så kommer han in där hur så najen virkar.
som løyen bøt skulle tid skikka tikkun ans og avor. Ikke skikka tikkun ans og avor, ta jo i tid levde etter listen hon, tøy tid visste ikke bedre. At det sier Paulus høysene om seg sjálvan, da han levde etter løyve her. Han visste ikke bedre. Nei, etter en høylava, som kattla i tikkun, skulle høysene tid være høyle, og i øtlån abbore tikkara, så sier så til, som vi nevnte i Janne. Det han sier det. Ja. Og så sier han, du skriver, til skulle være høyle, du i høylaver. Ta et akall han som fæger i dømen utan at gjøre mannamon, etter verset kvars ånds, så lever vi øtta utlegg der tog tikkar. Og så er det dette som jeg også sier om. Tid vita jo, at det var ikke vi tog som for gansjelet silvere eller godle, at tid var leistept fra dara abbor tikkara, som arva av vi er fra fedren. Og det som grøyp med det er først for vakna i fyrir hesson, at livet er noe dara abbor. Det var det at han nevner først til en abbor, mittle mennesker, og han nevner hva det var rannshav vi. Så står han tøytning hevet i daglige løyve okkara, at vi er altså sånn. Altså sannløgjen, sier Jesus, til skulle skilja eller kjenne sannløgjen, han skal gjøre det kom fruer. Og han sier, Johannes sier i sørste kapitlen, og i første breven, kapittel 5 og til det neste verset, at Herren gav oss vidt til å kjenne en sanna. Han gav oss vidt til å kjenne han. Så alt er fra honom, jeg kjenner det. Og så sier han at tid vet jo at det var ikke vi tog som for gansjelet silver eller godle, at tid var det leist fra dara abortikkere som arva fra fedrene. Nei, det var vi dyra blå Kristusar som har lytt av leisen og avtolk av en lamp. Altså, det var blå hansara som gjør det hette her. Hansara som var kjentur framan undan, Arenheim var grundaver, men var åpabera vi enda tøyana, for tikkara skuld som vi hånden trygg var god, og i røstjan oppfreden og deg, og gav hånden dård, så at trygg tikkara, øysene er vevn til god. Ja, han tenker sammen om at det faktisk er han tenker sammen om at, ja. Det er... Hvis du bare ser til en avfullkomne løykar, og ikke ser hvordan du har spjerket på seg ut, du har ångan chans selv å legge det av. Fullkomlig, ja. Men og i hånden er kraften. Ja. Ikke til at stelle seg blindene på hvordan avfullkomne du er, men at suttja det kraft som løser til fratøy som helt til fengt. Og det var ikke så mye. Nei. Og en affær, tannkraften er Guds kærleikskraft. Det er ikke den her strengleiken. Strengleiken lät han falla av Jesus. Og nøye, fire vi til få nøye og kærleik hans er å kjenne, og vi tog være vand opp. Som man sier ikke at det er nøye vene til å opp. Ja, nok det godløs, ja. Det kjent. Men det er akkurat samme tanken han hever her. Og det er bare så at det er, altså, nei, hon virkar akkurat øvått av tog som krøvene gjør. Tog krøv til mennesker, det er, du sørste helt fra patten av naturen og jokken, og så vi tar i krøvene og sett okken, at vi, så reiste oss i okken, og vi er imot det. Men kærleikene, største av timen er kærleikene. Det er, altså, og det viser hvordan står han og underfotland, god og frelsere vid eia. Så han fer vi okkom som vi elskar bøtna. Du fast bøtna fylgja der, kjenner det kærlegan fra der? Ja, jeg var så til ondre at han omgat i at det skjærte i tog som du var stod.
Att han kan inte skjuta att synda lika mycket var krossfäst vid Kristus. Det var just lunches. Ja. Alltså god särtis. Nej. Han ser bara sin äska så. Ja. Kan det vara bättre? Det kan inte vara bättre. Nej. Är vi lite nöjda? Ja? Ja. Vi är lite nöjda. Ja, skal du leie med bønn? Ja, gå färg, tack för att vi kunde sitta här samman och också om han som talade både jag syndare har sagt hon som jag går emot så vi inte var trött och motlösa så all nockare. Och det är nettopp det som ger dessa krafterna som för glädjen och i färgen och la talen la kross och la inte i vannärerna men sitter nu i högra hand Guds ja också om han så tidigt gör trött och motlösa så all täcka. Och det må vi bara säga Herre att det är du som håller ödlon uppe. Du håller uppe i vars människa åkara. Gjevet du en underfotland vittnesbord här du säger till att dolta människa i hjärtans. Det är någon späk för att ställa anta. Och det är för ganska det pröje som är god i äckliga dörra varst. Jag också ser till att han personen är vid och i det. Och inte i det gamla. Hvor underfullt att sitta här och njuta till samman vid här. Och suttja, hvordan jeg var hent til mannen som til Peter. Æren tar verilig lærte til å kjenne. Æren har det anten kom som du sier. Det er sikkert skulle få, Herre. Å, Herre, kvart et under det var. Prysa vi to for det. Og det er også som Paulus, som av ødlån alve strutteste med til tøymon, som har det til veien, som gikk av en som heter Jesus Kristus. Og hvordan han måtte bodja seg for det her. Spyrja hvor du er, og svære er, det Jesus han som du søker et. Og således det vidt i det, sett ui til, og du ui okkon, så er det angen skillnad av meg. Einlagen fullkommen, og som du ber sjalvor, fyra i okkon, og sier vi færen, at det skulle være 8 i okkon. Og hva det underfullt, tekjen hetta vær, og jeg tar det tog, tar det av førsten tog byrja i. Og det var ikke løye at det ble motsagt. Det har vært enn i det, tog vi okkara kan ikke styra hæson, eller finne til av hæson, hoksan og tøynon, som tog vi trygg for vi bor inn i løyv okkara, til av et løyv. Herre, prøysa vi til i alle ræver. Amen. Amen. Så var hæsen her parsten av Gjerstamal, eisen kom det enda, og vi tror Anja Hansen som tek seg av det tekniske, og Paul Ferre og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen, vi takker for hæsefer. Og parstar av hæse sendingen Gjerstamal jeg suttje av Iktus Sjånvarp, om du leiter av Iktus Sjånvarp til døms av YouTube. Så sørst du flere av sin parsten, og hæsen parsten han får eisen å komme ut her. En annen fer, takk for hæsefer.